Ja, nu är det så här att våra nationer ska vi verkligen vårda och utveckla. Nu så är det så att vi står kanske efterhand inför det allra viktigaste beslutet under många århundraden. Beslut som kommer att gälla den här fina traditionen att alla studenter vid Lunds och Uppsala universitet ska tillhöra en nation. Kanske upphör denna bestämmelse genom ett politiskt beslut. Och det gäller att med alla medel vara beredd att hitta alternativa vägar och framförallt se till att politikerna fattar vettiga beslut eller kanske hellre att man inte fattar några beslut alls. I själva verket kanske det är så att man fattar ingenting. Ibland får man lust till att instämma vad den gamle politiken sa. Här fattas inga beslut.